I följande videoklipp kommer jag att prata om finanskrisen som fick sin början 2007. Orsakerna till finanskrisen hittas förstås mycket längre tillbaka i tiden. Jag har valt att kalla den att låna sig ur en kris in i en annan för att kanske sammanfatta det som det egentligen handlar om. Det har blivit okej att låna sig till både det ena och det andra. I en amerikansk artikel jag läste för många år sedan så stod det att en amerikan i medeltal har 13 kreditkort. Det här kanske berättar något om hur man ser på lån och att köpa för lånade pengar. Istället för att spara pengar och köpa när man faktiskt har pengar på kontot så har det blivit en livsstil att låna och köpa och låna och köpa. I slutet av 1990-talet och början av 2000-talet tog amerikanska regeringen beslut om att understöda lån till personer som egentligen inte hade råd med lån. Subprime-lån som det kallades var lån till privatpersoner utan säkerheter. När du tar ett lån så måste du alltid ha en säkerhet, och det här handlar om att ifall du inte kan betala tillbaka ditt lån så kan banken ta säkerheten och få pengar för den. På regeringens uppmaning så började bankerna ge ut billiga lån. Räntorna var låga och det här ledde till att människor tog lån och köpte hus. Efterfrågan på hus ökade och det här ledde i sin tur till att priserna på husen steg. Det här är någonting som klassas som en bostadsbubbla när priserna på hus egentligen är mycket högre än vad det är värda. Och förr eller senare kommer en bostadsbubbla att spricka. Bostadslånen såldes som värdepapper. Det som bankerna gjorde var att blanda bostadslånen, alltså subprime-lånen, med värdefullare värdepapper. Det här gjorde att paketet blev mycket trevligare och priserna på dessa paket steg avsevärt. Egentligen var det ju inte så mycket värda. Bostadslånen var baserade på ganska osäkra grunder. Men under några års tid så såg det bra ut. Och i och med att värdepappren steg i värde och priserna på hus steg i värde så investerade banker, stater, privatpersoner och privata företag för fullt. Det här syns väldigt tydligt i alla grafer från aktiemarknaden, värdepappersmarknaden. Fram tills 2007-2008 så stiger kurserna.